Yes, Manuel Lindberg här under dagarna har AIK kommunicerat dubbla transfers, Joe Mendes och Yasin Ayari. Lite mer detaljerat, kan du berätta vad innebär det här? Ja, det innebär att Joe lämnar oss för Braga i Portugal och Yasin kommer gå till Brighton i Premier League. Vad betyder det här för AIK fotboll egentligen? Nej, men det är väl framförallt ett bevis för att vår akademi är väldigt god. Vi all den tid och kraft och ork och energi som vi lägger ner både från tränare och föräldrar och allting annat gör att vi får fram väldigt bra fotbollsspelare som faktiskt också i en ung ålder har möjlighet att ta det här steget. Så att hatten av för alla som jobbar kring vår akademi. Ja, men som du är inne på, både Yasin och jag kommer ju från egna led så där. Vad är jobbet fram till att de tar de här kliven ser du som bra grejer vi gör på ungdomsakademin? Nej, men jag tror att vi ger dem en väldigt bra utbildning. Både som fotbollsspelare men även som människor. De får lära sig hur det fungerar och vad i AIKs härlag är nog ett bra kliv. Man får veta hur det är när det är, liksom, när det är tufft där ute och allting. Så man har bra förutsättningar när man lämnar AIK för att gå vidare ut i Europa. Rent ekonomiskt, vad betyder det här för AIK? Nej, men det är klart det betyder väldigt, väldigt mycket. Det är stora belopp för oss som svensk klubb och det betyder att vi kan fortsätta vårt arbete med akademi men även ha möjlighet att göra satsningar i Allsvenskan för att vi ska bli det topplag som vi önskar. AIK kommunicerar med hjälp av en klassificeringsskala. Kan du berätta lite mer hur den funkar? Ja, vi är lite annorlunda än de flesta andra allsvenska klubbar i och med att vi även är ett börsbolag så använder vi oss av en klassificering med nettobelopp och i det så redovisar vi egentligen bara fasta ersättningar netto, alltså med avdrag för kostnader till andra klubbar eller för spelare, förmedlare och så vidare. Vi tar ju inte med några villkorade ersättningar som bonusar, vidareersättningar eller någonting. Så det ser nog annorlunda ut än nu alla andra gör, men det är det regelverk vi följer och så som vi får redovisa. I den här processen när en spelare köps, hur ser dialogen och själva processen ut mellan AIK, mellan spelaren och mellan köpande klubb? Nej, men det är ju många parter involverade här och alla ska ju någonstans vara nöjda. Det ska ju även vara en klubb som spelaren vill gå till, en klubb som spelaren känner att har en plan för honom och att han känner att det finns en framtid där. För att vi kan ju jaga fram en klubb där spelaren inte vill gå för hur mycket pengar som helst och då blir det ändå ingen affär. Så det är ju alltid ett pussel att lägga och försöka hitta en bra kombo mellan köpande, säljande klubb och spelare där alla parter känner att de är nöjda. Och i de här två fallen har vi till slut gjort det. Nu är fönstret på väg att stänga här snart. Hur har det sett ut? Var det nära att någon av dem blev kvar i AIK eller hur ser det ut där? Nej, men det blir ofta i de här fönstren så sker det väldigt mycket saker precis i slutet, sista dagarna, både på sommarfönstret och vinterfönstret. Det är väldigt, väldigt vanligt. Sen har ju vi fortfarande möjlighet att stärka vårt lag både i februari och mars. Så att vi sitter ju inte i någon panik utan vi ska ha ett bra lag när våran serie väl börjar. Som sagt, Yasin till England och Joe till Portugal. Har det funnits många andra intressenter på den där radan? Ja, men det är väl klart. Unga spelare som har visat framfötterna som de här två har gjort och som även fått göra landslagsdebut. Så finns det ju alltid mycket intresse. Men som sagt, det är många olika delar som gör att det landar just på de här klubbarna och dit spelarna själva ville gå. Och då landade vi där.